boken Skamlöst med erotiska noveller. Jag heter Klara Strömberg och är redaktör för ETC Göteborg. Så, Skamlöst. Vad är det här för bok? Det är en bok med erotiska noveller av väldigt olika art med ganska mycket queer-inriktning. Vad innebär det? Normbrytande och icke-heteronormativt. Ja, alltså vi har ju allt från det kanske första man tänker sig när man hör icke-heteronormativt och queer, mycket samkönat sex. Sen har vi också en liten släng av cancerporr. Vad är det för någonting? Det är en erotisk historia som kretsar väldigt mycket kring cancer. Och ganska mycket om vad den sjukdomen gör med kön. Och vi har även något som fantasyporr med inslag av gamla klassiska oknytt, skogsrån och liknande. Varför behövs den här boken? Ja, alltså generellt så skulle jag säga att förutom att det behövs mer erotik med queer-inriktning för gärna en bredare publik så är det alltid viktigt att när man ska skildra känslor som ofta litteratur gör, inte bara skildra de vanliga känslorna utan skildra de kanske mer förbjudna känslorna eller bara känslor som alla har. När jag började fundera kring det här projektet så handlade det mycket om att jag var väldigt frustrerad över att alltså det kom en våg av erotik och det blev mer och mer accepterat, men det var fortfarande ganska tråkigt, väldigt heteronormativt, och jag känner att i skildringar av sexualitet så går det att göra så mycket. Det handlar inte bara om att nu tar vi in lite samkönat sex, utan det handlar också om att så här, olika sorters maktkonflikter mellan människor kan skildras väldigt bra i sexuella scener. Och som jag tycker också att många av novellerna får fram. Läser ni själva erotisk litteratur? Ja, lite grann. Jag läser väldigt pretentiös erotisk litteratur. Vad innebär Nej, pretentiös? men jag fick höra det under Pride att det var väldigt mycket franska författare. Lite mer intellektuellt. Jag är inte så mycket sitter och läser erotisk litteratur på nätet av privatpersoner som jag kanske var bra. Det är väl lite det som är grejen också, att man nästan får välja mellan det här pretentiösa och man ska säga franska erotiken eller den hemmaskrivna, smutsigare sexnoveller på internet-genren. Och det finns liksom inga mellanting. Och jag känner väl att det är någonstans där som det kommer in, att man kan vara både grov i språket och höga litterära ambitioner på samma gång. Vilka vill ni ska läsa den här boken? Ja, gärna så många som möjligt, men jag skulle ju bli glad ifall den sprids utanför människor som redan är intresserade av litteratur, att den läses som en erotik för alla. Är det den nya Mitt livs novell? Ja, kanske. Jag vet inte riktigt. Men jag känner ju att det är viktigt att liksom påpeka att det är ju inte bara... Det här är inte ett queer-projekt. I grunden så har det handlat om att skriva bra erotik. Och sen så har vi försökt göra det inom liksom större ramar än den klassiska krigsnovellen.
så skulle jag ha läst vilken som helst av de här novellerna i mitt livs novell när jag var tonåring så hade jag jublat. Jag hoppas att det här är nästan mitt livs novell. Det här är ju en antologi med en rad olika författare. Kan ni berätta lite om, ni har skrivit en varsin novell själva. Vilka är det mer som har skrivit? Ja, vi har allt från lite mindre etablerade författare till något mer kända som Sara Lövestam, Birgitta Stenberg, Lars Gårdfeldt har skrivit en kort novell, närmast i form. Och sen, jag måste nästan ta fram det, det blir alltid svårt. Ja, sen har vi ju såklart Anna Wallsten som har skrivit en väldigt bra novell och Viktor Johansson och Elise Karlsson. Elise Karlsson fick jag faktiskt med på projektet när vi satt och pratade om erotisk litteratur i Peter Kultur för ett halvår sedan. När det här bara var i ostartsfasen. Väldigt glad att jag tog med för att den novellen blev helt fantastisk. Sen är våren väldigt bra. Den här boken har alltså inte kommit ut än, men den säljs här på Bokmässan. Och ni kan komma fram och köpa ett exemplar här och få dessutom en prenumeration av en ETC-tidning på köpet. Vi tackar Gustav Hammarstad och Erik Grelsson. Hej.